I heard the voice of Jesus say, behold, I freely give the living water, thirsty one, stoop down and drink and live. Den här söndagen brukar kallas för en gode herdens söndag. Och idag så är Katarina kyrka full av ungdomar. Här sitter det nya konfirmander och vi har stora körer här. Och då tänker jag att det är ett bra tillfälle att prata om ledarskap. Både hur vi ska leda och bli ledda. Vad är det att vara en god ledare? En god herde? För den här bilden av Gud som en herde i Bibeln, den är ganska vanlig. Och det är inte så konstigt om man tänker på var de här texterna är skrivna någonstans. I Israel och Palestina består naturen av mycket berg och ängar, fält. Och än idag finns det ganska gott om fåraherdar om man går omkring på Västbanken. Och för 3000 år sedan när den här texten som Clara läste skrevs, då fanns det ju förstås enormt mycket fåraherdar. Så om man ville förklara hur Gud är och vad ett verkligt gott ledarskap bestod i, så var det ju ganska smart att använda sig av en bild som de allra flesta kunde identifiera sig med och förstå. Hur en bra herde skulle bete sig, det var helt självklart för alla som lyssnade där och då. Och på samma sätt så visste alla vad som hände med en flock om herden var feg, omdömeslös eller egoistisk. Men här i kyrkan på Södermalm kanske det inte sitter så jättemånga fåraherdar. Nej, jag tänker att de flesta av oss kanske inte ens har träffat en fåraherde. Så jag tänkte berätta lite för er om fåraherdar. Att vara herde, det var verkligen inte ett statusyrke. Det var ganska slitigt. Herdarna levde utomhus i ur och skur med sina djur. Och en bra herde hade omsorg om sin flock, skyddade dem från fara förstås. Och de såg till att de fick vila och dricka och äta när de behövde. Herden själv fick sova utomhus tillsammans med flocken för att vakta mot rovdjur som kunde anfalla på natten. Då fick herden själv ge sig in i fighten mot vargen eller vad det kunde vara med käpp och stav. Det var alltså ett ganska farligt och smutsigt och rätt kallt jobb att vara herde. Och man var tvungen att ha stenkoll på varenda en i flocken. Men flocken och herden, de lärde till slut känna varandra så innerligt att fåren kunde känna igen sin herde på bara rösten. Och herden kunde veta instinktivt vad var och en i flocken behövde redan innan de själva kände hunger eller törst. Och jag hoppas verkligen att alla här inne någon gång har fått erfara den typen av ledare i sitt liv. En sån där som man instinktivt vet att man kan lita på. En sån där som, oavsett om det var en lärare eller en chef eller en förälder eller en syster eller bror, någon som vi vet aldrig skulle överge oss, även om det blev utmanande för den själv att stå kvar, någon som skulle fightas för oss mot nattens rovdjur med bara stav och käpp om det skulle behövas. Det hoppas jag innerligt att ni någon gång har fått vara med om.
Och tyvärr så tänker jag att vi alla också säkert har lika tydliga bilder av de dåliga ledare som vi har stött på under våra liv. Sådana som har tryckt ner oss eller brustit i omsorg genom att vara för upptagna av sig själva och sitt eget. Både de bra och de dåliga ledarna gör ju väldigt starka avtryck i oss. Det finns sådana som aldrig mer vågar öppna munnen för att en lärare en gång sa åt dem att de inte kunde sjunga. Och det finns andra som berättar att hela livet förändrades bara för att en enda lärare eller chef såg precis vad som pågick. Såg just mig. Jag tänker att vara ledare, att vara lärare eller chef, det är att ha oerhörd makt över den man är satt att leda. Förälder, ett annat viktigt exempel. Och varje gång som man har makt över någon annan, då behöver man ta ansvar för det på samma sätt som herden tar ansvar för sin flock. Och det här är viktigt för alla oss. Därför att under livets gång så är vi ibland den som blir ledd och ibland är vi den som leder. Så är det. Och en fåraherde går alltid sist. En fåraherde leder fåren framför sig. Och på samma sätt är det en god ledares uppgift att hjälpa andra människor framåt. Att hjälpa flocken att växa. Och hur ska man veta det då? Hur ska man göra då? Hur ska man veta att man är en god ledare? En klok person sa till mig så här en gång: det är skillnad på vad vi gör för att vi vill bli älskade och vad vi gör för att vi är älskade. Det första, det kommer ifrån rädslan. Och det andra kommer ifrån kärlek. Och jag brukar använda det där själv som en sorts inre koll. Och fråga mig själv, säger jag nu det här som jag tänker säga för att jag vill ha något eller för att jag vill ge något? Och det är inte så lätt alla gånger att hålla isär det här. Men jag tror ändå att om jag kan vara ärlig med mig själv om varför jag gör det jag gör, om jag gör det av rädsla eller av kärlek, så kanske det kan vara ett ganska bra riktmärke varifrån jag leder. För motsatsen till kärlek är inte hat, det är rädsla. Och vi kan inte skamma oss själva till att bli bättre människor, bättre ledare. Vi kan bara utgå ifrån kärlek. Och att följa den gode herden, det är att följa kärleken. Att bli mer fri, mer levande, mer frimodig. Att inte behöva vara rädd. Och det är sannoliken inte särskilt lätt. Vi lyckas ju inte jämt, såklart. Men det är okej. Vi blir alltid förlåtna. Och vi får alltid en ny chans att börja om. Och framförallt, vi behöver inte vara rädda. För vi har en herde som ger oss ny kraft och leder oss på rätta vägar. Dessutom skickar han inte ut oss ensamma. Minst två och två skickas vi ut i världen. Och ännu fler. Vi är många tillsammans. Men utan pengapung. För det är när vi låter oss styras av pengar, makt eller bekräftelse som vi verkligen
är slavar. Men när vi går i kärlekens fotspår, då är det inte så lätt alla gånger, men vi är fria. Då kan vi våga tro att ljuset övervinner mörkret. Vi kan våga tro. Och i den tilliten att vi alla är älskade, precis så som vi är, precis så som just du är skapad, så kan vi sen gå ut i världen. Då så gott vi kan ge den kärleken vidare.